Tjena, det här är Patrik, jag är gitarrist i BatAAr. Och det här är Simon, jag är också gitarrist i BatAAr. Och du kollar på Loudfarmer. Vi sitter här med Simon och Patrik i BatAAr. Ni har precis släppt er debutplatta, en EP som heter Absorb. Hur känns det när plattan är ute? Den släpps i morgon. Ja, det blir väl imorgon som vi har satt som officiellt releasedatum. Det är den 26 februari de andra ord. Och det är väl egentligen inte debutplatta per se, men jag skulle vilja kalla det den första som vi faktiskt har lagt ner den mängd med tanke och omsorg som vi alltid har velat. Så man kan kalla det som ett litet startskott för den lite mer seriösa sidan. Allt innan dess vi har provat otaliga inspelningsformer som hemma. Vi har provat lite mer, lite billigare studios. Men det här är första gången vi verkligen lägger ner den sortens tid och pengar vi alltid har velat. Plattan är inspelad på Grand Recordings här i Göteborg. Vad kan ni berätta om inspelningsprocessen? Den var mest analogt inspelad och det var helt nytt för oss. Vi har nog nästan bara kört digitalt förut. Jo, det är en liten lustig kulturkrock skulle man väl nästan kunna kalla det där. Vi har en väldigt analog sorts studio så vilket vi inte var så vana vid. Om vi också korsar vi det med den ganska högteknologiska backlinen vi kör med. Så blev det ju ganska intressant att spela in 3 gitarrer helt digitalt på ett band och sen så digitaliserade det på plats och så här. Så det var en lite rolig inspelningsprocess och jag tycker att det gagnade oss ganska mycket faktiskt. Det är mycket svårare att klippa i... Ja, det var väl det enda som jag ser som negativt kanske, att trummor inspelade på ett kassettband så att säga. Eller det är inte kassettband men sådana stora mastertapes. Det blir ju helt plötsligt väldigt mycket svårare att klippa i det. Det är lite lättare i Pro Tools. Ja, det var faktiskt Pro Tools vi använde dock. Eller vi, men det löste sig ganska bra ändå. Det behövdes inte klippas. Å andra sidan så fick vi ju anstränga oss också lite mer för att göra det tajtare och få liksom bättre känsla i det. Det blir lite mer tryck liksom. Ja, precis. Men det kan man inte återskapa digitalt faktiskt. Blir det gig och hela kalaset nu eller kommer ni spela in nytt material? Vad har ni för planer? Just nu är väl inget satt i sten, men vi har ju ett gig inplanerat just nu och vi vill jättegärna köra mer, men samtidigt så känner vi att vi måste promota det vi har spelat in och lagt ner så mycket tid på. Så inget är satt i sten. Liksom. Nej, materialet i sin tur kan ju leda till större spelningar, det kan leda till allt möjligt, så att innan allt utvecklar sig ska man väl säga, så vill vi inte säga så mycket. Vi skriver nytt material, vi gör det mesta just nu och så får vi se vad som händer. Men det är liksom available for gigs. Ja, precis. Det skulle man väl kunna säga. Ja, men absolut, vi har tid så sett. Det är verkligen inga problem. Coolt. Vad har ni för influenser i bandet eller inspirationskällor musikaliskt sett? Vi är väl rätt bra på att influeras av inte bara band och musik utan liksom känslor och sånt också. Att vi kan influeras av något som har hänt oss personligen. Sen så har vi gemensamma influenser i olika band. Och så kan det hända att någon enstaka medlem snör in sig på en genre för tillfället också och medför det till bandet. Jo, det är väl det. Det handlar ju om en kompromiss som vi säger, att alla tar sina personliga preferenser musikmässigt. Och ger sina 20% till bandet, eller vad man ska kalla det. Så jag vet inte, det är ju att försöka få de små 20% och få någon sorts schysst samklang på det. Och det har vi väl lyckats ganska bra med, tycker jag. Det blir väl aldrig så att någonting behöver nödvändigtvis färga hela plattan. Bara på 4 låtar har vi lyckats visa ett väldigt diverse olika genrer. Ja, och det är en väldigt liksom blandad och omfångsrik platta kan man ju säga. Finns det någon röd tråd i plattan? Något koncept?
Jag tänker på namnet Absorb till exempel. Ja, vi har försökt ha lite koncept med varje platta vi släpper. Jag vet inte om man kan se det som en röd tråd, men den här gången är det väl att ta till sig. Alltså för oss personligen så har vi tagit till oss massa erfarenheter under de 4 åren som vi funnits nu och inte riktigt gjort en stor riktig debut liksom. Så då har vi absorberat en massa själva som vi förhoppningsvis kan få ut nu. Sången är väl någonting som man kan höra att det här är en BatAAr-låt faktiskt. Man kommer alltid tillbaka dit. Seb har ju en ganska egen röst, eller vad man ska kalla det. Så det tycker jag att oavsett om det är lite glad punkare eller vad man ska säga, eller lite gentigare eller lite mer vad man nu vill kalla det, så kommer man alltid tillbaka till sången, det som hörs mest. Det tycker jag gäller typ alla medlemmarna. Alla har ett väldigt eget spelsätt som hörs i varenda låt. Att det är Simon på gitarr liksom, på den gitarren. Och där är ett Patrik-riff liksom. Trummorna är ju lite roligare än generella metal-trummor brukar vara. Framförallt så är vi nog basen mycket mer tanke än vi brukar. Det är ju våran basist Felix som han får ju göra väldigt mycket roligare grejer än den generella metal-basisten, skulle jag faktiskt vilja påstå. Otroligt duktiga. Det är väldigt roligt att se oftast, och det är det vi vill visa också, att vi kan det vi väl kan. Ja, men det är spännande att höra. Ni får lycka till i framtiden, och så hörs vi och syns vi. Ha det bäst.